Hur mycket C har ni ihop i den här båten? Den harklande besättningen. Fan vad besättning. Jaha. Det vi har att lämna in är en mermaid, en kopp och två gunpowder barrels. Vilket meningslöst jävla sex i rumpan, Mel. Kom knullskeppet. Som aldrig har kondomer. Vi har en megalodon efter oss här och du börjar fiska. Ja, du, här kommer du få en fisk. Här kommer den, till höger här nu. Ja. Vi ska till ön här nu, till vänster. Shouts, bangs, the living. Är det ön till höger här eller? Yes. Ja, jag tror inte att det är den. Helt jävla platt. Finns inte någonting. Kolla på den. Kör bara förbi, ta fram kikaren. Jag tippar inte på att det är den. Och vi får grund nu. Japp. Sväng. Jag försökte. Jag hjälpte dig, hallå. Helt om höger han. Jag la helt om vänster. Ja, ja. Va? Okej, skitsamma. Det går bara det här med. Mm. Oj, jävlar. Oj, jävlar, jag dog. Jag hatar fioler. Victor börjar gråta. Någon som vill ha lite haj? Jag ska steka. Nej, jag åt den precis. Jag tog en liten sån makbit. Lägg snoppen här på. Vem styr? Fan, jag vet inte. Du? Skitsam. Vad fan? Varför blir du inte färdig någon gång? Det ser inte ut som den drainas liksom. Av tid liksom, utan det är när man skadar sig. Det är asbra, tycker inte du? Men käft, jag fiskar! Nej men! Kolla, jag får den här nu. Nej! Yay! Stek den nu. Men, stek den! Yeah. Sen hade vi alla boom barrels med. Du kan väl gå upp på övervåningen där vid masten och slänga ner dem. Jag vann tävlingen. Den här är en vinnare. Nej, nu såg inte du hur fin den var. Fan. Det här kommer inte gå bra. Baldes balle. Linus smukta, Odins tutte. Odens ollon. Vad kul de måste ha haft när de spelar in det. Det var brainstormen, massa jävla ord. Victor, jag har dåliga nyheter. Din fisk... Just det, jag glömde det. Det är sånt som du och jag nu, hos pappa hade tröjan sådär. En rövfitta. Kanske med typ kalkonfitta. Men mamma! Det var inte jag som gjorde det där, det var ju du. Du var ju med. Ja, det var då vi var uppfinningsrika. Skulle du vilja se dig själv som... På en intervju. Skulle du se dig själv som en kreativ person? Ja, jag gjorde det. Jag gjorde det här när jag var liten. Visa en bild. Jaha, vad är det här? Är det någon sorts kalkon med? Nej, nej, nej. Tänk lite till! till och med som död så har du damp och springer runt överallt. Nu ska vi hitta den här jävla skiten uppe med. Okej då. Lite för långt. Gissa vad jag är nu då?
Jag ser dig. Fan. Jag kunde höra dig. Det var för att du hade pistolen framme. Fan. Så jävla löjligt. Shit, Andreas. Du, det är dem. De är i närheten. Kör, ankret. Nu. Nej! Ja. Det kan vara här alltså. Jävla jobbig kapten. Kapa och skrik. Gapa och skrik. Ja. Nej! Det är jävligt likt alltså. I alla fall där vi vill vara. Nu hör jag någon sån där igen. Ja. Ja, men det går ju inte! Vi fuskar! Vad säger du då? Är du uppe eller? Ja. Ja, jag ser dig. Epilepsi. Viktor svinröv. Din kukhuvud. Ja! Ja! Okej. Då är ju damm. Okej, ska vi se. Solen kom upp till höger. Det borde vara vår bort ligga nordväst om den här. Ska vi se. Ska vi se här. Vad fan tog du ut på allt vatten? Ja. Yeah. Dumma jävel. Vad kvar då? Det där låter mycket mysigare. Ja, ja. Nu kommer det gå åt helvete när vi åker, bara så du vet. Men jag ska försöka styra undan. Eller du gör det, okej, bra. Kan du kolla min kyckling? Ja, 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 det är lugnt här.